Action. Vi är alltså på Centrumet för urbana studier någonstans i Hammarkullen. Klockan är alltså 8:55. Jag heter Shari, hur är student? Kajsa Spärling heter jag på White. Jag är arkitekt. Och jag heter Dyvek och är praktikant på Tilt. Jag heter Gabriel Lind och jag är student på Europaprogrammet och läser kulturgeografi. Och nu ska vi alltså ta det här baklänges, så vi börjar med platsen för spontana möten. Är detta en plats för spontana möten? Ja, vi tycker att det här var en väldigt bra plats där man träffas kring lunch och lite så här hemtrevligt. Är det någonstans man vill spendera tid? Mm. Ja, verkligen. Här vill man ju bara vara helt rädd. Kan så man dela där med sig här? Mm. Kunskap, erfarenheter, mat, kulinariska upplevelser. Då tycker jag vi börjar gå vidare till nästa punkt som är alltså plats för arrangerade möten. Plats för arrangerade möten, alltså om vi hoppar på här, tar vi en intervju med tjejerna. Den här platsen, är det någonstans man vill vara eller vill man vara här inne? Ja, jag känner att det är väldigt liksom, trevligt. Inte så mycket kreativt kanske, men ganska mycket så här akademi. Känns tryggt på något sätt. Känner att du kan påverka den här platsen? Ja, alltså det finns ju en massa väggar man kan använda och sätta upp. Ja, det ser vi exempel på där, bilder och så. Deltagande? Jo, men det är ganska schysst att sitta runt ett bord såhär, mjuka soffor och det är väldigt skönt och avslappnat. Ja, jag kan bara säga att jag håller med de inblandade i det här. Vi går vidare till plats för arbete, vi har tagit tur på. Kan vi släcka här då? Mm. Plats för arbete. Mm. Känner ni er kreativa här och innovativa? Så det är en flexibel miljö. Den är lite torftig, men den går att förändra väldigt lätt. Från grupprum till föreläsningssal och så. Är det en god plats för samarbete? Mm. Ja, det är det. Varför? För att det finns möjlighet att sitta. Man kan sitta vid ett bord, man kan föra anteckningar och så vidare och så vidare. Vad sa du där? Sa något där? Ja. Jag sa bara att man kan laga lite mat här och fika och så. Man kan göra lite whiteboard. Spendera tid, ja eller nej? Ja, det är okej. Det funkar. Funkar. Inte mer än funkar. Vi går till entrén här om vi vill ju haka på. Vad tycker du, Kärring? Jag tycker att vi går in hit. Kampan. Nu lyser inte den här lampan. Kan man tända den här? Vi måste ju gå ner. Funkar så här nu? Vi får se. Jo, men den kommer. Det rör sig. Vi måste ha vippen för att komma ner. Är du säker? Ja. Vi testar. Jag är säker. Hon är säker. Ja, vi tar trappan ner. Vi ska jämföra lite säker. Hon är det. Jabbe, är du med? Jag filmar i ögonen, så att säga. Nu förflyttar vi alltså. Och vad är det här som du är? Ja, det är min mage. Det här blir en fett lång video. Jag är inte van på det.
Vet du vad, vänster, jag antingen jag tänkte sekund på oss för att svara de här frågorna. Den blir helt spendera tid, vad känner du? Nej, ingenting har det. Det här känns väldigt kallt, hårt och ja, inte bra, känner jag. Deltagande information, jämlikhet. Det finns lite information här, men det är lite svårt tycker jag att förstå vilken ingång som leder vart. Ja, det är vissa, det är lite otydligt. Och väldigt sterilt skulle jag vilja säga. Det saknas någonstans att sitta. Det är förutsättning för att man ska ta plats. Eller hur ska jag ta plats? Jag håller med, vad tror du? Nu går vi alltså 50 minuter, 50 meter från entrén. Häng med på här. Häng med på. Häng med på! Nu börjar vi mäta. Oj, nu blåser det mycket här. Var är bussen? Den är rånad och glad. Jag lägger ut dem här på Youtube sen alla videor. Sen kan man också se här då att 62B, det är en väldigt stort. Nej. Och Folkets hus, det är lite ljudet här. Vi bara håller oss nära varandra. Alltså, säg det nu! Kom! Ja, okej, vi tar det. Vad sa du om... Nu är vi alltså 50 meter utanför entrén och vad sa du om entrégången? Jag sa att det är lite otydligt att veta var entrén är. 62B står det väldigt stort, Folkets hus står lite mindre. Vad är viktigast? Deltagande, frihet här på torget, om man kollar runt omkring och ingången liksom. Jo, men det finns ju ändå liksom möjlighet till att mötas och kunna prata. Och Vigge Skåne var vi inne på. Att det går ju ändå i torg liksom. Absolut, och entrén till spårvagnen ligger där. Precis. Möjlighet till att påverka. Det är svårt. Eller vad säger du? Samarbete, det går ändå att samarbeta. Man kan köra fram en mikrofon. Men det var ju det vi också sa.